I Sveriges mästerkock tävlar amatörer i att laga mat som måste imponera på tre kräsna stjärnkockar. Mm, vilken god savojkor. Sås av kanon. Tack. Tack så mycket. I förra veckan fick alla samma råvaror, men fria händer att skapa en meny. De var väldigt snygga, men det räcker inte. Björn lyckades inte imponera på juryn och hamnade därför i sin första elimineringstävling, där han, Ingrid och Linda fick tillreda deras hittills viktigaste bearnaisesås. Jävla skålen, står inte still! Men största chocken blev ändå att juryn denna gång valde att skicka hem två. Ni båda lämnar oss idag. Nu återstår 9 amatörkockar, där nästa utmaning blir att ge sig ut i fält för ännu en lagtävling. Ni får nästan börja om, tror jag. Och denna gång kommer juryn kalla på förstärkning. Där kommer soldaterna! Handlar alltid om kvalitet, men idag också om kvantitet. Samling om 15 minuter. Ta på er kängorna, det kommer att behövas. Jury. Shit alltså. Första tanken är ju att någon slags lagtävling. Men eftersom jag känger på mig så går ju tankarna åt skogen. Man kan säga så. Ja, tankarna går åt det hållet. Att vi ska vara i en skog helt enkelt. Nej, vi ska vara utomhus. Jag hatar att vara utomhus. Hallå? Ja, hej. Ja, det kommer på samma dag. Ser ut som att det är... Ja. Så. Hej. När jag kommer in i rummet och inser att det är röda och blåa förkläden så blir jag jätteglad, för det är en ny lagutmaning och det är riktigt jäkla kul. Får chans att jobba ihop och jobba som lag. Den typen av utmaningar älskar jag. Det är skitkul. Det är väl ingen lagledare nu? Nej, ingen som har sagt någonting. Nej. Antingen så är det en del av utmaningen att vi själva ska utse lagledare. Det kan ju vara en del av utmaningen. I mitt lag så har jag Louise, Björn och Johanna. Och det känns otroligt spännande. Björn är otroligt kunnig. Så jag är skitnöjd. Då drar vi. Kom igen. Välkomna ut i den friska luften. Jag ser att ni har era fina förkläden på er och hoppas att ni trivs med era lagkamrater. Som kock måste man kunna anpassa sig efter gästens specifika önskemål. Därav dagens övning som är lite speciell. Ni ska idag laga och servera mat till de kanske mest krävande gäster som finns. Soldater i fält. Om exakt en timme kommer 50 soldater hit, hungriga efter sin skjutövning. Och då ska maten vara varm, klar och god. Det här känns skitkul. Fan, ut i friska luften och andas riktigt syrerik luft. Det är inspirerande. Det är nämligen så här, förstår ni, att det är soldaterna som är jury idag. Det är de som kommer att fälla utslaget. Är det uppfattat? Ja, chef! Vad är det för jävla snack? Är det uppfattat? Ja, chef! Så ska jag låta. Det här är ju barndomsminnen. Jag gjorde ju lumpen här. Det var ju liksom... Jag var ju på trossen och det var ju... Det här ska bli hur kul som helst.
Om bara ett ögonblick så kommer ni få framför er ett så kallat fältkök. Och ni har ett helt bord med råvaror som ni ska komponera en god och näringsriktig måltid utav. All lycka till er. Varsågod och ta för er av råvarorna. Vad fan ska vi laga för någonting? Vad gillar man om man är militär? Jag har ju aldrig gjort lumpen, jag har ju ingen aning. Är det inte jävligt gott om man bara typ kör köttet, får av det och så sen i med grönsakerna och sen blandar man på med soja, vitlök, lök och så bara så att det blir. Ja. Och så typ serverar vi grejer. Man marinerar köttet innan ingefära då och soja. Ja. Ja. Mm. Det får vara i pannan. Ja. Vi kommer att laga någon wok-variant för att där får vi med det näringsriktiga så att våra kära soldater får både sina kolhydrater, sitt protein och sina vitaminer. Det är jätteviktigt. Jag tycker att det är så viktigt att göra en biffgryta. Vi har kantarellerna. Det är mycket näring. Det är jävligt gott också. Vi har liksom, så vi gör en svensk liksom grej. Men vad ska vi ha till? Nej, vi kör kycklingspets som förrätt. Jag tycker inte ska ha hela förrätt, jag vill inte ha förrätt. Vi vill köra rätt. Bara en Malmö. Jenny är duktig på att prata. Och hon har bra idéer och så vidare, så hon tar gärna kommandot. Eftersom vi har en gryta att laga allting så kommer vi börja med att woka på både kycklingen och köttet. Och så småningom grönsakerna ska vi ha i de här risnudlarna så småningom. Där vi kryddar upp det här lite grann med lite vitlök och goda grejer. Det blir nog jättebra. Jag gör en asiatisk marinerad kyckling. Med asiatiska influenser åtminstone. Det är svinkallt. Det är så här sjukt kallt så att man tror man ska avlida typ. Oj, och låga bord och höra. Jag håller på att förbereda nudlarna. Koka nudlar. Vi har olika ansvarsområden, ja. Eller stationer helt enkelt, som vi kör efter. Vi har nu kommit överens om att vi ska laga en grönsaksvok med två valmöjligheter på biff och kyckling. Så att man som gäst till detta kan välja så att de har ett val på en vegetarisk rätt. Eller de kan äta nudlar med biff, eller de kan äta nudlar med kyckling, eller de kan blanda ihop alltihopa. Samla in tallrikarna så jag kan värma upp dem lite grann. Det här är väldigt kallt här ute. Och jag tror att bassarna vill ha sin mat så absolut varm som de bara kan få den. Just nu håller jag på och tar bort skalet av ingefäran. Som kommer bli en del av smaksättningen i våran härliga gryta. Det gör det tycker jag inte om. Ja. Det är inte så att tallrikarna blockerar syreflödet i... Nej, det är så blåser så jävla mycket, jag tror inte det är något problem. Hörrni, lyssna ett tag. Även i skogen så går tiden fort. Vi har nu 25 minuter kvar till soldaterna kommer och de är hungriga. Tänk på det. Vi ska få kycklingen perfekt nu. Men kannan är för svag värme på. Och vi vill ju egentligen att det ska fräsa på. Så, det gör det liksom inte. Wok betyder att det går snabb fräsning kan man säga. Vilket det inte blir riktigt just nu. När man har mycket vätska i pannan och dåligt drag i grejerna, då måste man ju få ner vätskemängden för att få upp temperaturen. Så att av det skälet så har vi försökt att torka ur pannan och ersätta vätskan med oljan. Råkyckling vill man ju inte ge till soldater. Om man säger så. Nej, sämsta jävla wok-helvetet någonsin. Jag ser vad ni gör och jag ser att ni har ingen riktig fart på spisen. Men nu löser vi det så att vi tar bort lite. Ja, gör det. Ni får nästan börja om, tror jag. Töm hela skiten, gör ren pannan, i olja, får det hett. För annars blir det här katastrofen. Ännu mer olja, ännu mer olja. Får du bli jävla frityr? Jag tror inte vi behöver mer grädde. Men ska vi inte ha det lite såsigt liksom? Ja, men ja, okej. Okay. Så reder vi av det då får vi. Det krävs mycket uppsmak här nu för att nu har vi tagit bort 90% av salten och peppan. Det doftar underbart. Ah, ja, tack ni, för det. Och sen kör ni både och. Ja, vi får köra lite. Ja, det är bra. Det gäller att ta vara på allt vad ni har alltså, för att de är så hungriga. Ja, och de kommer att bli så nöjda. Nå, det får vi ju se i och för sig. 10 minuter kvar.
10 minuter. Sen kommer soldaterna, hungriga sådana. Ni kan ju kunna skura den där löken lite elegantare. Vi har talat om det här, det ska vara elegant matlagning. Även om det är till fältmässigt. Eller hur? Tänk på det nu, att det händer någonting här snart nu, va? Börja här, gå så. De måste på så länge ni kan. Vet här. Ja, men börja här, gå så. För där har, sen kan du... Vad tror du om det? Men du börjar här och gå så. Nej, men vi ska ju lämna upp ju. Ja, men jag menar, alltså det här är klart. Nej, jag vet inte. Men jag känner det. Låt ligga bara, så länge det var. Jenny sticker ut idag, tycker jag. Och det gör hon på ett, för mig, bra sätt. För mig är hon en klar ledare. Hon har mycket att jobba på förstås. Men hon är ju ganska ung. Men hon har alla möjligheter i världen att leda ett riktigt bra kök. Eller något annat för den delen. Nej, men den är crunchy. Jo, alla jag äter har crunchy. Ja, men nudlar ska vara al dente. Nudlar ska vara al dente. Den ska inte vara överkokta. Nej, men inte al dente heller. Den ska vara perfekta. Jag tror inte att alla tar det lika bra som jag. För det sticker förstås i ögonen. På vissa kan jag tänka mig. Att det är en ung tjej som har vassa armbågar och som vet vad hon vill. Hur är smaksättningen tycker vi nu? Alla kan väl smaka lite? Jag tycker det är saltare. Allt annat är salt också. Jag tycker det här är ett salt. Och jag brukar vara väldigt känslig. Alltså jag menar, jag gillar väldigt. Du måste krydda mer. Helt ärligt. Under stress så kan man fräsa till lite grann mot varandra. Liksom. Det ingår. Man måste fräsa lite ibland. Helt enkelt. Ja, annars kan man ta den som låg ovanför den. Jo, men då får vi kyla underifrån. Svara runt spinnen. Nej, men det är klart att man vill att allt ska fungera. För gör det inte det så åker ju alla på skiten. Och för att det inte någon säger i gruppen så åker jag på skiten. Och det vill man inte ska hända. Det är ju asdumt. Så är klart att man kollar så allting funkar. Ni måste ju vara lite hettare så man känner att det smakar någonting. Det är bra. Ja, men det är sött. Jag är lite sötare. Okej. Kom med tjejer. Och Adam. Nu kör vi. Tjejer Adam. Oh! Dagens utmaning är en lagtävling där förutsättningarna kräver ett väl fungerande teamwork. Och nu börjar tiden att rinna ut. 5 minuter nu, folk. Ja, nu börjar det bli lite svettigt för att temperaturen är inte alls vad jag hade väntat mig i det här stekvåret. Det är bara till att vara ärlig. Ja, du måste ju koka nudlarna. Jag tror vi måste lägga i nudlarna nu. Ja, det är... Jag ska försöka värma de här brödgrejerna. Jag tycker det går helt okej. Vi har haft jättemycket problem med woken, så nu nödlöser vi saker. Men det är alltid bra. Hej, har du... Hej, välkommen till blålaget. Tack så hjärtligt, tack så hjärtligt. Mm. Hur går det för? Har ni fått fart på pannan? Ja, det är ju vårt stora problem här att få tillräckligt med värme i pannan. Ja. Det är inte så varmt här idag. Vi har noterat det till fält här tidigare idag. Yes. Och, men vad är själva grundtanken? Vad gör ni? Grundtanken är att vi har en sorts nudelgryta lite också. Man får välja då liksom antingen fläsk eller kyckling. Vi har savojkål, vitlök, ingefära. Och så reder vi upp det här lite grann så att det blir lite gosigt för grammarna och tjejerna. Mm. Och vi känner att det måste vara, här är det varma grejer som gäller. Just det. Lite chilihetta och sådär. Ja, liksom. Precis. Mm. Yes. Man vill ha lite krydda ute till fält så här. Det vill man ha. Det är sista 10 sekunderna. 9, 8, 7. Där kommer soldaterna. 5, 4, 3, 2, 1. Släpp allt ni har för händerna. Bra gjort! Jävlar, snyggt kämpat. Det här är det vinnande laget. Fan vad härligt. Ja, det känns ganska så bra. Vi körde järnet. Vi är nöjda med maten som vi lagade. Vi hoppas att bassarna är det också. Jag vet att det andra laget, de är också nöjda. De gjorde också bra grejer. Jag tror att det kommer bli ett väldigt tajt lopp idag. Jag tycker gruppen i sin helhet fungerade bra. Jag tyckte Jenny tog alldeles för mycket plats och la sig i vad vi gjorde istället för att bry sig om att göra ett bra jobb själv. Jag tycker det gick jättebra. Verkligen, maten blev god tycker jag absolut. Så att jag tror att det kan gå bra. Juryn består alltså denna gång av 50 hungriga soldater som nu bjuds på lunch.
Det är de som nu ska bedöma båda lagens rätter och sen avgöra vilket lag som lyckades bäst. Välkomna allihopa. I det röda köket har vi asiatiska temat idag. Vi har vokade nudlar med massa gott i. Vi har marinerad kyckling. Välkomna till det blå laget. Här har vi två härliga varianter av wok. En med kyckling på ena sidan och en med biff på andra sidan. Det är lite ingefära, det är lite chili, lite grädde. Varma grejer som ska göra er mätta och belåtna. Det kommer finnas smör, bröd, kryddor, bönor för den som önskar det istället för kött eller kyckling. Eller så blandar man allt bara. Smaklig mat till alla. Tackar. Sesamfön. Hela kittet. Hela kittet. Ja. Hungrig eller? Tack. Ja, lite lagom. Är det lagom? Det är lagom. Mm. Betonskiva. Vill du ha det? Ja, tack. Det här är en nudelgod. Det är rena lyxen för oss ju. Slippa äta de här sluskburkarna och få sitta vid ett dikat bord tillsammans. Och, så det är bara positivt. Jag hoppas att det här kommer smaka, att det blir fantastiskt gott. Och att ni blir ordentligt mätta. Alltså visst, det är en tävling. Så det är klart att man ska ta till de medel man kan för att göra helhetsintrycket så bra som möjligt. Men jag skulle säga även utan tävling så är det ju självklart att man ska servera sin mat med ett leende på läpparna och vara trevlig mot sina gäster. Smakar det bra här? Mm. Mm. Det var kul. Tack. Hoppas att ni röstar på vårt lag sen. Det blåa lagets mat smakade mycket bra. De hade lyckats med alla ingredienser. De var väldigt trevliga när de serverade maten också. Det är positivt. Jag tyckte de röda var bäst. De hade mer, alltså starkare smaker i maten tycker jag. Det blåa laget, de hade någon... Det smakade mycket ingefära. Tycker jag är gött. Jag gillade nog de röda mest. För att de röda smak fick man mest av. Det röda lagsmat, det smakade gott. Det var inte lika varmt som den blå lagets, men det smakade bäst tycker jag. Jag tänker rösta på blå för jag gillar inte bönor. Ja, det hade det röda laget. Om jag fick välja själv så skulle jag nog välja de blåa framför de röda. Det är ganska jämnt faktiskt. Så jag vet inte riktigt. Måste tänka lite. Jag har soldater. Jag hoppas ni var nöjda och glada med era lunch. Och nu vill jag att ni kommer fram och lägger era lappar med era bedömning i de här hjälmarna. Det är nervöst. Jag försöker titta på dem, försöker få lite ögonkontakt och se om de ser glada ut eller så. Men de är ju väldigt disciplinerade de här. De avslöjar ju ingenting alltså. Jag tror ju att vi vinner kanske. Fast jag tror att det är jävligt jämnt alltså. Jag tror att det kommer bli väldigt... Alltså jag vet inte, det är väldigt svårt att säga. De går och tittar ner i backen lite grann. Så det kommer ju viss oro. Den andra maten var säkert god här också. Min förhoppning är att vi vinner. Men jag tror inte att det blir en jordskredsseger. Utan vi vinner kanske med så här, 3-4 röster över det andra laget. Jag tror vi har ganska bra chanser. För det var flera som sa att de skulle rösta på oss. Och gjorde tummen upp när de käkade. Så det kändes positivt. Innehållet i dessa två hjälmar kommer att redovisas för er i mästerkocksköket. Soldaterna såg ju otroligt nöjda ut när de marscherade iväg. Mätta och glada och nöjda. Frågan är nu vilken av rätterna som gjorde dem mest nöjda. Vi har räknat soldaternas röster. Ett lag fick 29 röster. Och det andra laget fick 21 röster. Och det laget som soldaterna tyckte hade lagat den godaste lunchen var lag rött. Alltså jag vill typ bara gråta för att jag är så jävla arg.
Alltså 21 mot 29. Men jag kan typ inte ens kolla på det röda laget just nu. Jag är så jävla arg. Jag tycker inte vi var sämre. Jag är arg. Mer än ledsen kanske. Jag vet inte varför vi hamnar här. Liksom. Jag tycker det är väldigt svårt att analysera. Och eftersom vi inte har något utlåtande att gå på egentligen. Utan det är bara, det är ju liksom ett ja eller ett nej. Gratulerar då. Det röda laget. Ni har alla gått vidare ett steg i Sveriges mästerkock. Var snälla och ställ er åt sidan. Jaha, blå laget. För er gäller det då att kämpa inbördes för er fortsatta medverkan i Sveriges mästerkock. I den delen av tävlingen med det mindre trevliga namnet elimineringstävlingen. De största motståndarna idag är nu jag själv, om jag inte lyckas ladda dem. Nu är det bara 100% av mig själv som gäller. Det är bara jag som kan bestämma det här, hur det ska sluta. Antingen så går jag vidare eller så går jag inte vidare. Det är ja eller nej. Men egentligen så är det 25% chans. Jag tror att jag går på ilska idag. Jag tänker ta mig vidare. Ja hörni. Nu är det sista chansen för er att verkligen bevisa att ni förtjänar att vara kvar i Sveriges mästerkock. Det krävs ett jävla enamma nu, för nu är det tufft alltså. Ni fyra som står här är grymma på det ni gör. Så det kommer bli en tuff tävling. Under kloschen här så står det en maträtt som ni ska laga. Klassisk rätt, som jag är säker på att ni har lagat tidigare. En rätt som vi alla har en relation till. Som kan tyckas vara ganska enkel att göra, men det krävs en hel del känsla, finess, för att få till perfekt. För det måste vara perfekt. Så den här klassiker är alltså en omelett. I det här fallet en räkomelett med dill. Det känns ganska bra. Det kan man inte göra en omelett om man inte här gör. Så enkelt är det. Vad ni ska tänka på här nu, det är att en riktig omelett, klassisk omelett, har ingen färg. Den är krämig, god inuti. Den har en fin form. Varsågoda, kom fram och smaka. Det kan tyckas verka väldigt enkelt med omelett, men det här tycker jag är svårt. Det är ju någonting som man behöver verkligen öva på för att få till perfekt. Leifs omelett smakade fantastiskt gott. Den hade liksom allt. Den var både krämig men ändå inte för mastig. Om man hade sett på den, eller nej. Dillen kom fram och sen även att han har gjort en egen reduktion på räkskalen. Alltså när jag gör omelett, då blir det som en liten frittata med lite jox på. Den där räkstuvningen. Oj. Jävligt mycket dill. Jag har ätit många sådana där omeletter. Det var en standardfrukost när jag var på sjön. Har väl inte lagat sådär vansinnigt mycket omelett, för jag har haft ett väldigt komplicerat förhållande till ägg i hela mitt liv. Kokt ägg kan jag fortfarande inte äta utan att klökas. Ta vara på smakerna. Jag är inte helt säker på vad som krävs för att få till detta. Det ska ju koagulera ute i ytan. Det är en hårfin skillnad mellan en perfekt omelett jämfört med om man får den brun eller om den blir för mycket stekt eller för den delen för lite. Varsågoda, inta era platser i köket. Det kan mycket väl vara min tävling. För jag känner mig ganska trygg med stuvningen och jag har ganska bra pejl på hur man får till en bra omelett. Er uppgift blir alltså att komma så nära den här omeletten som ni precis har smakat. Och tiden ni får på er för det här är 35 minuter. 35 minuter känns som att man får fullt upp den tiden. Det gäller nog att stålsätta sig och ha nerverna. Det krävs oerhört timing och fingertoppskänsla på det här. Det får liksom inte gå fel. Den som inte lyckas göra en perfekt omelett idag får åka hem. Lycka till. Tävlingen börjar nu! Vad ska jag börja med? Alltså ska jag börja med att göra omelett
grytgrädden eller ska jag börja med bechamelen? Ska jag liksom försöka koka någon fond på skalet? Vad ska jag göra? Alltså det är ju inte så många moment, det är ju det som är grejen. Men de få momenten där är de ju den riktiga. Svårigheten med att få till det här är ju absolut planeringen. Att man tajmar hela tiden. Det gäller att få på reduktionen först och sen börja med bechamelen. Och sen gör man omelettsmeten. En riktig fransk originalomelett, den ska vispas 3 ägg. 2 matskedar vatten, salt, lite peppar. Och så ska man vispa den så den blir smidig och fin. Bara med gaffel, inte med visp. Och så ska den vara krämös, som det heter då. Kräm inuti den. Hej Louise. Hej. Nu har jag gjort en liten... En liten fond. En liten räkfond där, ja. Ja. Det är båda är gott. Där är bechamelen. Vilket smakar duften nu där, men... Nej. Den är lite tjock, men... Den är lite tjock, ja. Det skulle vara skittråkigt att åka ut just nu. Jag känner att jag lever i en drömvärld och det är så himla kul att vara här. Och det betyder jättemycket och jag vill gå mycket längre i den här tävlingen än att sluta här. Spänningen i luften, det är så sjukt. Skulle man tända en tändsticka så skulle stället flyga i luften, för det är så laddat. En vass kniv och du hade kunnat skära ut en kub av luften och tillaga den, och det hade blivit en kanonmåltid. Det är alltså, det är så laddat. Och det blir det när det är så mycket känslor involverat. Och första gången i mitt liv så gör jag någonting som jag vill göra till 100% och som jag känner att jag har kärlek och passion för. Och då, när man stirrar ner i stekpannan, då är det lite grann ens liv som ligger där på puttrar. Jag lever min dröm, men jag vill inte vakna. Hur går det, Andreas? Jo då, det känns ganska bra faktiskt. Nu är det... Vad har du där? Där har jag gjort en bottenredning med en bechamel med tomatpuré och krämpeppar. Och så har jag fräst på lite räkskal och gjort en liten fond. Och så kommer ju räkorna givetvis. Räkorna har skalat? Räkorna är skalade och de ligger här på tork, ja. Så att de inte är fulla med vätska. Men varför ligger de på papper nu? Har du... Nej, det är bara för att jag vill inte att de ska vara... Jag har sköljt av dem. Du har sköljt dem i vatten? Sköljt dem i vatten, ja. Det fanns några lite skit som man inte vill ha. Då vill man skölja bort det, för att jag vill inte att någon i juryn ska få ett känslosprat i munnen. Liksom, för då är man rökt direkt. Jag känner ändå att jag har bevarat smaken från dem genom att göra fonden på... Ja. På räkorna. Så det är, med lite kallt vatten så blir de lite, så blir det lite crunchy då. Ja, men lycka till. Tack. Då har ni 20 minuter kvar till ert förfogande. Hur går det för Björn? Jo, tack, det går väl ganska så bra. Hur många ägg har du använt? 3. Vad har du blandat i äggen med en ägg? Har vispgrädde, en matskedd ungefär. Och så har jag vitpeppar och så har jag lite salt. Ingen vatten? Ingen vatten. Tycker du jag ska ha det? Ja, eftersom det är det man har i en fransk omelett så tycker jag det har varit lämpligt. Ja. Grädden blir svårare för kanske. Ja, jag fick ju lite bassning där då för att jag hade tagit grädde istället för vatten i omeletten. Då kändes det ju som att, ja, men nu är vi kört. Det är 7 minuter kvar. Om 7 minuter så vill vi ha 4 perfekta räkomeletter upplagda på tallrik. Jag tycker vi ska höja temperaturen så att jag får ett uppkok nu. Ja. Så kommer det bli tajt för det. Är det omelett eller pannkaka? Omelett. Måste du röra i den? Annars så blir det pannkaka. Alltså helt ärligt. Det här känns fruktansvärt.
som gör det lite svårt för sig, tycker jag. Vad menar du med det? Ja, alltså när omelett späller man ihop direkt liksom. Det ser ut som de tror att de gräddar pannkaka liksom. Jag tror att det är lite stundens allvar att de inte vågar tänka klart också. De vågar inte göra det enkla som de kan. Stilla bön. Jag hade koll på nerverna fram till de sista 5 minuterna. Då blev det nervös när jag skulle lägga upp. Det kändes som att jag helt plötsligt tappade bort strategi, taktik, tänkande. Det bara kokade över totalt. Jag hade inte tid att gå in i mig själv och hitta kraft. Nu vet jag inte själv om jag överhuvudtaget har en aning om vad jag sysslar med. Vi som har kommit så här långt har ju satsat ganska så mycket på detta. Lagt vår själ i den här tävlingen. Och ju längre man kommer, desto mer har man investerat emotionellt i det. Så när man känner att det går en emot, då blir det hårt. 2 minuter kvar. Nu är det sista handpåläggningen. 2 minuter. Sen är det upp till bevis. Det är ju större risk att man låser sig när man inte känner att man pallar detta riktigt och man tror att man kommer för att stryk. Och jag blev nog påverkad av det idag. Sista minuten nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är det rätt kass. Det här känns inte bra. Hur kändes den här utmaningen? Det är ju en väldigt enkel sak som också är väldigt svår. Mina nerver spelar mig ett spratt idag faktiskt. Det här kan jag. Men de sista 5 minuterna började jag tvivla på mig själv. Upplägget blev med väldigt darriga händer. Varför la du den på ena sidan? Vi väntar på någonting här. Det var mina nerver. Det var nerven här. Mm. Tänk att en så stor kar som har varit över hela haven. Jag har en sån känslighet. Det är svårt att låta bli och tycka om dig. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack Andreas. Du vet vad han hade gjort när han hade skalat räkorna? Mm. Han sköljde dem i kallvatten och la dem på papper. Det är därför inte smakar någonting. Därför inte smakar någonting. Det är sant? Mm. Jag vet inte. Han rörde sin omelett lite grann i alla fall. Det kan man säga. Absolut. Jaha, Louise, du har... Hur har det gått för dig, tycker du? Nej, men jag är ganska nöjd med min omelett och att jag känner att, ja, det smakade ändå bra. In balansen. Vi ska be att få smaka på den här nu, så att... Tack så mycket. Tack snälla. Mm. Varsågod, mina herrar. Tack. Tack. Märker jag att det är lite mer luft. Lite fluff i den här. Mm. Det bara. Är den lite för salt? Ja. Lite för salt, va? Mm. Hallå, Björn. Hejsan, hejsan. Hur har det gått för dig då?
Jag känner ju att presentationen saknar ju lite grann, kan vi säga. Mm-hmm. Vad händer med presentationen då? Just det här med att lägga upp omeletter är ju inte någonting som jag har pysslat med tidigare. Jag har läst på, men jag har inte övat. Och det straffar sig ju en dag som denna. Mm. Tack så länge. Vi ska smaka det här så får vi... Och hoppas att det smakar gott. Ja, hoppas jag också. Ja, tack. Okay. Tack. För mig är det här... Det är ingenting man kan bedöma som en omelett. Detta är ett hölje av ägg. Det här är pannkakan. Jag är förvånad. Alltså. Jag trodde han skulle leverera mycket, mycket bättre. Dillen var bra. Hejsan, hejsan. Hej. Hur känns det? Jättenervöst. Varför är du nervös för det? Att ni inte ska tycka om den och så att jag ska få åka hem. Vi hoppas ju att det ska vara jättegott. Vi vill ju att alla ni ska gå vidare. Det svåra i den här tävlingen är ju att det funkar inte så. Nu ska vi smaka. Så då får du lämna. Fick du någon studie? Nej. Men jag, det är inte så noga med mig. Du är en enkel skådespelare. Detta är återigen pannkaka. Pannkaka med räkor. Men det här skulle jag nog... När man äter den tillsammans så känns det ändå smakmässigt okej, tycker jag. Alltså det är inte liksom... Man skulle kunna äta ganska mycket av den utan att känna att det var för salt eller för kraftigt eller för stabbigt eller så, men saknar ju luften i omeletten. Men vad är det vi bedömer? Är det pannkaka eller ska vi bedöma en omelett? Det måste vi vara. Nej, det måste ju vara en omelett. Då tycker jag vi ska hålla oss till det. Ja. Jag har min bedömning klar. Det som varit väldigt tydligt idag, det var ju hur viktiga nerverna är i en sån här tävling. Och det är väl det som varit avgörande idag. För att de kan göra det mycket, mycket bättre än vad de gjorde. Det vet vi. Men det är också det vi vill se. Det är därför vi utsätter dem för det här. Ja, de tror antagligen att det här är lätt att göra. Omelett är lätt. Men det är inte så lätt. Idag är det små detaljer som avgör. Helt klart. Alltså, tänk om jag kommer få åka hem idag på en omelett jävel. Vet du hur bittert det känns? Det känns som att om jag går vidare den här gången så är det inte för att jag är bäst, utan för att jag är näst sämst. Nu hoppas jag absolut att jag sitter säkert och att jag får vara med, för jag vill verkligen vara kvar i den här tävlingen. Jag kommer inte hem idag. Så enkelt är det. Vi har nu pratat ihop oss och kommer fram till ett beslut. Och då skulle jag vilja be följande ta ett steg framåt. Björn? Andreas? I det här skedet av tävlingen så har ribban höjts rejält och det har ni alla bevisat. Och det är små detaljer som avgör. Andreas, att skölja färskskalade räkor i vatten, ett stort misstag, tappar väldigt mycket smak. Björn, att hålla nerverna i styr, att laga mat under de här förhållandena, det är en viktig ingrediens för att kunna bli Sveriges mästerkock. Ni är båda alldeles för duktiga för att stå här egentligen. Så är det. Men det visar också vilken nivå vi har fått. Och hur tufft det är i den här tävlingen. Av er två så är det en som kommer att få lämna oss.
Jag ska vara helt ärlig, det är med sorg i hjärtat. Därför att jag känner starkt för er båda. Men den som måste lämna oss idag, det är du, Andreas. Andreas har gjort en otrolig resa. Från det att han kom in på audition, det kommer jag aldrig glömma i hela mitt liv, till att faktiskt steg för steg, vecka efter vecka, bara utvecklas, bli bättre och bättre. Och kan han bibehålla det och fortsätta med det, som jag är säker på att han kommer göra, så kommer han lyckas med det han nu tar sig för. Lycka till. Det kommer att gå för dig. Skittungt nu, men jag är långt ifrån klar med matlagandet. En dröm blir just en dröm för att man inte vill vakna och för att man inte ger upp. Så att jag vaknar på mig och tänker somna om snart igen och fortsätta leva min dröm. Nära, Björn. Ja, det var nära. Det var väldigt nära. Det är en rackare. Mm. Ja, det är nerverna. Jag vet, det är nerverna. Åh, herre gästa. Jag trodde jag var rökt, alltså. Jag trodde nu är det inte en chans, alltså. Men oj, oj, oj. Nära ögat. I Sveriges mästerkock nästa vecka. Vi vill idag pröva er förmåga att ta upp influenser utifrån. Ja, detta var mina reservlaxbitar faktiskt. Att det blev lite. Jag har ett par andra här nedanför. Det var bra. Jag hade ju hoppats idag haft på väldigt god kritik. Och då är inte detta. Lägger ju inte någon bra grund för det kanske. Nu börjar du med det starkaste. Berätta var jag ska börja. Ja, jag har aldrig sett något liknande. Din vänster är så jävla rökt. Torsk på Tallinn.